Ja, det är att det regnat i natt. Ja, det är bäst på. Jag får nog fan gå och hämta. Har du varit nere med handen och gjort rent här eller? Nej. Det är ju ganska tunt lager här i alla fall. Det har jeg ikke. Jeg var i går, var jeg lige prøve at mærke, hvor meget der var på kanten. Men det virker ikke som så voldsomt. Ja. Her har vi kamera, der bliver kørt i råvandsledningen, så vi lige kan se, hvor meget belægning der er i, inden vi starter. Og vi står på Stenslæs Gårdsvej ved vandværket, hvor rensegrisene pumpes ud, når de har kørt igennem ledningen. Stadigvæk ikke? Nej. Det skulle vi, nu har jeg prøvet 2 stykker. Vänta, den skulle man kanske slå. Okay. Og vi er ved at gøre klar til at sende Der har du nu kamera i måske. ledningen. Det är det, nu blir... Den knappen ska vi ha. Så vi spelar in. Du kan få sten, hvis du vil have det. Kameraet sendes nu ned i ledningen. Jag vet att man ska ge fan i att backa för att då river man bara upp. Ja. Det blir så... Nu blir det ju lite grumsigt framför i och med att kameran ligger och släpar längst ner då. Ja. Ja, det är en del beläggning, det är det. Ja. Og vi konstaterer, at der er en del belægning på. Kameraet skubbes ind og kan Ja, jag vill inte gå länge, men det syns ju i alla fall att det är inte helt rent. Som det ses, er der belægningen af løsbehørsen. Ja, den blir ju jättebra det. Hvis du går der, så skal jeg give dig den. Vi kan nog stänga av pumpen för nu kommer det inget mer. Okay. Og her har vi slangen, der bliver sat på, og grisen kører ud i slangbassinet. Ja, du står där. Se vatten här också, vet du. Det tror jeg ikke, Så er vi ved at gå klar til at sende den første gris igen. Det var naturligtvis det var i kammaren då. Ja. Så blir det undertryck i ledningen. Titta då. Der er Det är ju bättre undertryk i griser det. Och så är det mycket högt då. luftbestavene. Det behövs nästan Der er så ingenting. meget undertryk på, så Och vi sänkte 2 meter. Den är väl alldeles för liten. så er vi klar til at påkøre en 200 km svamp igen. Jag måste ju fråga då när de var här sist, för du sa att det var kompressor och luft och vatten och grejer. Stoppade de inte i en pigg här och startade pumpen och körde med vatten? Jo. Som bare almindeligt, ja. Men det var
svåraste så här, det var ju bara när vi höll på att rensa det här fjärrkylrören. Då hade vi sugit. Så är vi förbi. Alltså för fan. Och då är ju den 200. Den skulle varit jättestor och skulle varit mindre. Men det spelar ingen större roll för att nu kommer vi troligtvis upp här kanske 1 eller 1,5 barn någonting. Och så beroende på flödet. Har du väldigt stort flöde så går den i princip jämnt hela tiden. Men om flödet är lågt då går den en bit. Och då stannar den. Och så, då ser man, då går trycket upp lite grann. Och sen så ser du när mätaren ramlar ner, då vet du att då vandrar piggen. Men står den still, ja, då vet du sitter piggen fast. Och sen har du en möjlighet att köra på fler och se. Ja, det är enkla här. Herrejävlar. Grisen satte Det blir bara og bättre der er och lukket bättre. til igen. Og nu Det sætter är inte klokt. det, der sætter manometer på. Vänta. Så de holder der. Jag håller det. Sætter manometer på, så man kan følge trykket Ibland så öppnar sig ju. undervejs, når man skyder grisen igen. Det är ju så det vanskar. Og det er trods alt bedst den vej. Nej, jag komma ut och inte ha utrustning med sig. Nej, jeg måske alligevel for spændt den for hårdt. Nej, men du, den här sitter ju egentligen väldigt löst. Ja, det gør den sgu da godt nok. Kan vi nå til den? Ja, der passer den vel måske. Ja, Ja, fy. jeg kan ikke gå helt galt. Just det, för det är lite bakom. Ja. Den. Brukar du ha den helt upp? Den kan vi bare åbne helt jo. Ja. Er vi klar til start? Yes. Och då ska vi titta på klockan. Jag tittar på klockan här. Det är ju bara för att du ser det märkvärdigare ut. Ja, Det ser du. Kører vi? Ja. Så jag pumpar lite här. Ja. Det var nog när den flyttade sig ner i 200 skulle jag tänka mig. Man ser att det rör sig lite grann. Men här är nog flödet är förhållandevis högt mot grovleken på det röret vi kör i. Det är ju bara 200. Och då har du rätt bra flöde. Men så om du kör i en kanske 400 och du bara har 500 minutliter, alltså 30 kubik i timmen. Då räcker det inte för att piggen ska vandra jämnt, utan då blir det här stötvis. og vi er stadigvæk ved at køre den første gris igennem, og den trykket det stiger en anelse nu, så det går lidt Vi langsommere. ligger ju under, det är ju ett halvt spår ungefär, så det är ju inte mycket. Ja, just det. Men Vi kører nu heroppe fra, luftare på högsta punkt. hvor vi startede, så kører vi ned i bunden af Stensted Skovsvej. Vi går et godt stykke ned af her, og så kører det op på den anden side Når man igen. kigger op på den anden, så ser det ud som Over om, at den vandet. falder herned. Stadigvæk ved den første gris. Manometeret det stiger og falder lidt. Og så er trykket faldet, og
Den første gris kørt igennem. Og så er det slantebassinet. Nu skal vi lige have fundet grisen. Så begynder vandet at blive brunt. Ja, grisen er ikke kommet ud nu. Og vi venter stadigvæk på grisedøren. Så har vi sort vand. Det er stadigvæk den første svamp, jeg arbejder på. Der er nu gået cirka en halv time. Og vandet er virkelig stort nu. Det er vist ikke lugtet. Nej. Jeg var lige hen og tage. Jeg var lige hen og tage den med. Jeg kan ikke få den. Ja. Så kommer. Nu. Vi går lige i sikkerhed. Tror vi da. Så. Og vi forbereder at køre endnu en gang i samme ledning. Der er vakuum på. Jeg kan lige have overstået her.
så bliver pumpen startet igen. Starter Hans ind på bilen. Så kører det igen. Med en halv times tid. Ja, sätta dig i bilen och så startar du. Og vi forventer, at är det bara pumparna det tager cirka en halv time at køre igennem cirka 500 meter, 200 Ja, meter. så du har full koll på filter och nu börjar den vara nära, vet du, så nu kommer det mycket. Og så venter vi på gris nummer 2. Vi kører stadigvæk med en svamp. Og det er på 200 mm strækning, vi kører med. Der er gået godt en halv time. Den danske chokoladefabrik. Undrar om man inte är där någonstans, för nu ser du, nu läcker det där i hålet. Ja. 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 Start, kører. Den ser igen helt ud. Okay. Og så skal jeg ikke gøre noget nu? Nej. Vi gider kontrollere, hvor meget gennemstrømning der er, så det ikke kommer op over det maks kan dosere på. Du har 45 sekunder för att köra ett varv. 0,01 kubikmeter, det måste ju vara. Det var 100 liter det. Det er 100 liter I minuten. Tager den det nu også? 100 liter gånger 60 minuter. Det är 6 kubik. Så det är precis det flödet som vi har nu. Ja. Det är 6 kubik i timmen. Vad är det som rinner där då? Det er til at tage på, for at se, hvad den doserer. Jaha. Den skal ligge på 50, så den skal bare lige op imellem i den sted. Ja. Vi kan få nogen, der bliver så meget finere end det her, men det, det er bare, om det er der. Ja. Nu vill inte jag röra den, för då ändrar vi, då är det säkert vi får samma inställning. Så jag tror vi stoppar pumpen och så kopplar ihop det. Skal vi gøre det nu? Ja, det kan vi göra. Så stopper jeg lige pumpen. Det er den samme, vi bruger til at... Vad säger du? Er det den samme, I bruger? Nej. Vi använder en liten klorpump, men det påminner om, displayen här påminner om det här. Vi har start, stopp, så meny och upp och ner. Och 120 på displayen, då går pumpen för fullt. Och då ger den, vid 10 bars mottryck ger den 27 liter. Men
vi har ju aldrig mottryck för när vattnet kommer strömmande och det här går in Ja. så blir det ju snarare sug. Ja. Så att den ger i verkligen 36 liter i timmen. Okay. Men då har vi ju en tabell som jag räknat ut så det står då Ja. om du har vid 10 slag eller 20 eller så vidare. Va? Ja. Så kör vi då först, för då har vi en elektronisk flödesmätare där. Och så kör vi igenom och ser hur många liter kan jag få. Ja. Och så doserar vi efter det då. Ja. Så, ska du ha sprayat här nu Ja, när han det har varit på backen? Med. Så vi er sikre. Så det har aldrig varit som en... Så kan vi ikke gøre mere. Så. Skal vi starte igen? Så må du gerne prøve at starte. Är det öppet där borta nu vid verket? Ja, så kører jeg op og åbner det op bagefter. Ja, för det ska vi nog öppna innan vi kör på, annars så... Ja, det bærer inden vi jo starter. Innan vi startar pumpen tror jag vi ska öppna Ja, den. så kører jeg lige op og gør Ja. det. Ja, vi måste ju ha så att det kan ta vägen någonstans. Så hade det ingen betydelse det här. Så tager vi en prøve her på prøvehandlen for at se, at Det er jo lidt, måske lidt mere modtryk. Nu er det ikke. Eller det er det ikke. Og vi skal justere så vi lige får noget løn. og så ser vi 5 sekunder. Mere skal den op på 100. Ej, 50. Men hvordan skal vi se 50? Det kan du ikke se. Nej. Men det skal være lidt mere end 30 der. Ja. Så der er den. Og vi har nu tjekket, at vi har produktet ude i udkomsten.